Dr. Phil anklagas för att iscensätta sina program. Uppgifterna kommer från två gäster som varit med i kändispsykologens tv-show. Marianne Bodley och Sally E. Smith bjöds in för att prata om diskriminering mot överviktiga. Men inför programmet skickades de ut på gatorna i Las Vegas med en dold kamera. Produktionens förhoppning var att kvinnorna skulle viktmobbas av främlingar. Men enligt Sally E. Smith gick det inte som planerat och istället fick producenterna betala en man för att ge elaka kommentarer. Även andra incidenter i inslaget som sedan visades i tv ska ha iscensatts enligt kvinnorna. Dr. Phil har själv inte velat kommentera uppgifterna. Men händelsen är bara en i raden av skandaler kring tv-psykologen som kommit fram den senaste tiden. Han anklagas bland annat för att ha begått sexuella övergrepp, varit otrogen och mobbat sina vänner under skoltiden.